I den här serien får ni träffa och lära känna några av landets största framtidslöften. Fem helt olika personligheter, men med en sak som förenar dem. Viljan och drivet att bli nummer ett. Framtidens stjärnor är en serie om drömmar, om strävan, men också om uppoffringar. Några av historiens största bjuder på ovärderliga råd och erfarenheter hämtade ur deras karriärer. Talangerna får också nyttiga tips från några av dagens stjärnor i NHL. Världens bästa liga dit alla siktar. Tja Alex. Tja Andersson. Är det bra? Ja. Var det här det berömda skottet föddes eller? Ja, jo. Jag har haft den här skottdroppen sedan jag var jätteliten. Så här har stått många timmar. Dagar. Så ja, nej, men det är väl lite här jag växte upp. Men då har ni startat skjutit för att pricka de här olika liksom, avgränsningarna? Eller har farsan fått stått i mål när du har? Nej, vi brukar köra fem puckar var och sen ska den stanna i krysset för att få ett poäng. Och så blir det att man tävlar i varje omgång. Men du, den här garageporten, den har ni ju fått måla om några gånger va? Ja, jag tror pappa har målat om den en, två gånger. Det är lite puckmärken nu också, så det kanske blir en till ommålning. Men du, för att få ett riktigt bra skott, då krävs det nöta. Ja, det är samtidigt att man ska vilja gå ut i skottrampen, att det ska vara kul, det ska inte vara något påtvingat, det ska inte vara, nej, jag ska skjuta för att jag ska bli, jag tror man har en känsla att man ska skjuta för att man ska bli bättre hela tiden, då blir det kanske lite, då blir det lite jobbigt ibland. Men om man har den att man tycker att det är kul, lyssna på lite musik, stå och köra lite tävlingar med polarna, så då blir det roligare. Sätt den i vänstra krysset då. Får bara en chans här. We used to be giants. In Jersey, when did we stop? Is your guy, the right winger, Alexander. You know I never forgot. The hope and the hurt has lived inside of me. There's gold in the dirt. I never took the time. Ja, här har vi mitt rum. Ja. Har du bra här? Ja. Hyfsat städat ändå måste jag säga. Du, vad har vi här framför oss? Nej, det här är lite om mitt prisskåp. Högst upp här har jag VM som vi vann, U18-VM. Sen SM-guldet i J18. Bästa forward i T-pucken. Från förra JVM, best player of the game. Och sen lite första mål i landslag och i Djurgården. Du har ju ett digert prisskåp redan nu trots din ringa ålder. Vad skulle du placera högst här? Nej, men jag skulle säga att det största är ju såklart U18-VM-guldet. Det var en så otroligt stor grej. Sverige är världsmästare för första gången i 18-VM-sammanhang. Det var någonting speciellt med det gänget också. Ja, nej men verkligen. Vi kom ihop verkligen som grupp. Vi var inte det bästa laget där, såklart. USA var ju bäst, det visste alla. Men de tog sig inte ens till final. Nej, exakt. När de sjabblade bort det lite i semifinalen så hade vi vägen att kunna slå ryssarna i finalen. Lite bragging rights till mot Jack Hughes nu när du tar dig över till New Jersey för att lida. Ja, exakt. Nej, men han gjorde en jättebra turnering. Jag tror han slog poängrekord eller något sånt där. Så, men han har inget guld. Nej, det. Det här är min drafttröja som jag fick nu från New Jersey. Så ja, det är väl den här tröjan jag drömmer att få dra på en dag. Vad har de sagt till dig då? Alltså nu har ju du haft en del samtal med dem såklart. Hur låter det från deras håll? Nej, men det är klart de vill att jag ska utvecklas som spelare. Och sen ja, när jag är redo att kunna ta steget över dit och försöka göra mig ett namn där borta. Spela en stor roll i deras lag och i deras framtid. Annars har ju en annan spelare varit lite av en förebild va? Med huvudstaden som förtecken. Ja, nej men exakt. Jag har alltid haft Ovechkin som förebild. Jag har ju faktiskt hans tröja här också. Det är en souvenirtröja. Så Ovechkin har alltid varit min favoritspelare. Hur skämmigt var det efter en match och bara Ove, skulle du kunna signa den här åt mig? Nej, jag tror inte. Jag skulle inte säga att jag var skämmigt. Jag skulle nog tycka att det var en jävligt stor grej. Och skulle ha vågat om man kunde göra det. Och det skulle vara kul om man skulle kunna få det i framtiden. Men du har ändå försökt efterlikna honom på isen. Ja. Alltså stå i vänsterfickan i powerplay och avlossa det här berömda skottet som du har. Ja, nej, men det är ibland jag kan känna redan nu fortfarande att när jag tränar att jag tänker att jag låtsas att jag är Ovechkin. Och då känns det ibland
känns bättre när man ska skjuta. Det känns som att man skjuter hårdare. Så ja, när man tänker att man är någon annan ibland så kan det bli bättre. Hur imponerad är du av hans skott då? Nej, jag tycker det är helt sjukt. Jag blir lika imponerad varje gång. Att han gör sina mål i powerplay hela tiden, men ändå så när de ska täcka han så gör han mål ändå. Så ja, jag är jätteimponerad. Han har den här förmågan att nästan skjuta igenom. Ja, försvarar mål i så här, ja. Ta med tusan nätet också. Ja, det är sjukt. Det är riktigt sjukt. Hur tidigt upptäckte ni kärleken till sport från hans sida? Den har alltid varit. Sen de var små. Det har alltid varit på baksidan. Sprungit här och spelat fotboll eller vad som helst. Det har alltid funnits någonting. Jag provade på jättemycket sport när jag var mindre. Spelade fotboll, testade på basket. Spelade lite tennis också. Golf. Innebandy. Så jag provade på det mesta. Men det var framförallt hockey man föll för. Jag är superstolt för honom. Jag tycker det är jättekul att han får göra det som han tycker är roligast i hela världen. För jag kommer ihåg när han var liten, när han stod där. Men jag blir stor, jag blir hockeyproffs, jag ska spela NHL. Och då blir man ju som förälder bara, visst, eller hur? Det är en på miljonen. Men idag, han är på väg, han är bara på första trappsteget. Det är superroligt. Men ni sa ingenting då? Nej, man stod och skrattade till föräldrarna, eller hur? Det var ju lite så. Nej, det var kul. Men han är på väg. Ja, vi hade en uterink 4 minuter härifrån, så vi var ju där nästan hela tiden. Mamma gjorde alltid varm choklad och kanelbullar, så det var ju där upp passionen byggdes. Och hur var det då när du var så liten liksom? Vad handlade hockey om då för dig? Nej, men det var ju bara glädje. Pappa alltid sagt att det ska vara roligt. Det är därför du ska göra någonting. Du ska ha kul när du gör det. Det är väl det jag fortfarande försöker tänka varje dag. För nu blir ju hockeyn lite mer ett jobb. Alltså vi är på väg in i den fasen av din karriär. Hur jobbar man för att bibehålla den här glädjen som du är inne på? Det här som gjorde att du en gång i tiden fastnade för sporten? Nej, men det är klart det kan vara svårt ibland. Man kommer in i vissa perioder där det känns lite mer som ett jobb. Då försöker man tänka tillbaka lite. Bara, nej, men det här är det roligaste jag vet. Jag har gjort det sedan jag var jätteliten. Och det är det här som gör mig glad. Umgås med polarna varje dag. Just nu i Djurgården så är jag med mina bästa polare varje dag. Få vara och träna, försöka lunch och bara ha kul tillsammans. Kalle! Det är det jag tänker på väldigt mycket. Där har vi det! Men det är en gudabenåd att spela. En fantastisk individ. Bra skott. Ödmjuk är bara förnamnet. Så att han har fattat grejen, han vet hur man ska bli bäst. Så att det är bara att se, framförallt hur långt vill han gå. Dit kommer han. Hur länge blir han kvar här tror du då? För att han är ju draftad, tidigt draftval av New Jersey. Ja, men det optimala skulle vara att spela säsongen klart här och sen ta chansen. En första runda som ska ut i världen och visa vad han kan. Under den här tiden som du har gjort den här resan, liksom, alla de här stadierna som har varit. Har du någon gång känt att det var tungt eller har det alltid bara varit, som du är inne på, glädje? Nej, det är klart man har känt vissa stunder och undrat, fan, är det här verkligen jag vill hålla på med? Är det här jag vill göra resten av mitt liv? Man har fått avstå mycket. Man har varit tvungen att sagt nej till mycket saker. Man kan inte vara ute med polarna på sena kvällar. Man ska träna dagen efter. Man kan inte gå på massa fester med kompisar. Du har fått avstå mycket grejer. Men jag tycker att det är helt värt det. Man gör de här uppoffringarna, men egentligen så är det inte någonting du tänker på. Vi var inne på de här medaljerna och framgångarna som du har fått, utmärkelserna. Men att bli draftad som du blev tidigt i första rundan av New Jersey Devils. Då måste man väl ändå känna att de här festerna och allt det kan vara, det kommer komma framöver. Ja. Ja, men verkligen. Nej, men det blir väl lite ett kvitto på det hårda jobbet man lagt ner under alla år. Så det är verkligen en jättestor grej. Jag har ju drömt om det väldigt länge, att få bli draftad av ett lag. Och ha det gjort och hamna i en så rolig klubb och andra klubb som New Jersey Devils är riktigt stort. Och jag tror att det kan bli riktigt bra i framtiden. A young man with an exceptional future. Välkommen till Quebec, Matt Sundin. Accelererar förbi som han brukar göra och skjuter upp pucken i nättaket. Matt Sundin. Ja, men jag har sett han lite grann och med tanke på hur ung han är, Alexander, så är som slår mig framförallt att han har den här spelförståelsen som de bästa spelarna har. Det vill säga han tar sig till positioner på isen och läser spelet bra.
Och sen någonting som är ganska unikt för hans ålder är väl också att han har ett jättefint skott. Hur viktigt är det att kunna renodla en färdighet på det sättet och förädla den där borta? Det handlar om att förädla det, precis som du säger. Bli bättre på de kvaliteterna man är duktig på. Och sen se till att man blir ännu mer komplett. Man även förbättrar sig där man kanske har svagheter. Nu har ju Alexander tränat väldigt hårt för att ta sig dit han är. Men det kommer krävas ännu mer för att etablera en fantastiskt bra fysisk grund så att han kan fortsätta göra det han behöver på isen, men ännu mer hålla sig skadefri. Så att det är någonting som, när jag tittar tillbaka på min egen karriär, jag var en stor talang och jag önskar nästan att jag hade varit ännu mer noggrann med mina förberedelser, och jag tänker på sommaren men även under säsongen, så att man kan få tillgång till hela sin talang ute på isen. Hur mycket personlighet är det för att bli en riktigt bra målskytt? Ja, men personlighet handlar väldigt mycket om att vara, det låter kanske hemskt, men det är att vara egoist. Att när du får ett läge många gånger två mot en, att du i princip 80% av gångerna så är det skott som gäller. Men då krävs det lite grann också att du har den avslutningsförmågan och har ett bra skott. Och det besitter ju han, så att det gäller bara att lära sig att utnyttja det genom att vara faktiskt en positiv egoist. Håkan, Sveriges genom tiderna bästa målskytt. Då måste jag ändå, känner jag, ställa frågan om Alexander Holtz också. Kan han i framtiden, du vet vad jag är på väg någonstans här. Kan han slå rekorderna? Vad tror du? Ja, men det är väldigt intressant. För jag tycker nog rent generellt så tror jag det är ganska tufft idag att vara en målskytt av rang och göra massa mål och jämföras med hur det var förr i tiden. Jag tror det är lättare att vara faktiskt riktigt vass målskytte förr i tiden. Men som sagt, att vissa attiraljer som han besitter med en ganska god skridskoåkning och ett bra skott, det gör att han kommer att fortsätta att göra mycket mål. Lär om livets hårda skola nu, Mika. Dåligt. Hasse. Men här då. Zibanejad. Det gäller att hitta sina ytor. Och det, jag menar, hälften av målen du har gjort kan man ensam fråga, hur tänkte du där? Och då var det ingen tanke, utan det är mer på instinkt. Och, ja, men jag tänkte att pucken kommer hit. Det jag känner av att pucken kommer komma hit. Eller någon kommer hitta mig på den här ytan. Och det märker man när man kollar på Alex. Det, just mönstret, det behöver inte gå i 200 varje gång. Det behöver inte vara rakt in på målet, utan det är hitta de här ytorna, känna av situationen. Och det är det jag känner en riktigt bra målskytt har. Och det jag ser i Alex så här långt. De klippen jag har sett när jag går tillbaka och tittar på Djurgårdstiden var där, så känner jag vissa likheter i skridskoåkningen. Och det är lite roligt också, just när jag blir rightare och när du hade galler. Då blir det svårt att särskilja att, vänta, är det där klipp från 2011 eller är det nu? Så att, nej men det är kul att se det också. Jag har gjort en väldigt liknande resa. Det man vill som förälder, det är att man vill att barnen ska hitta någonting som de själva gillar. Inte någonting som vi eller någon annan, utan att de själva liksom får det här liksom, brinner för sporten. Så när Alex började lira i Nacka, då kanske han var 9 år, då fick han ta bussen dit. Du får liksom ta det själv dit. Så han tog ju bussen efter skolan och då fick man ju ta ledigt och så åkte man i bilen bakom och kollade så han klev av vid rätt busshållplats och så vidare. Så man var ju där och övervakade lite. Men då fick man ju ändå det här kvittot. Ja, han vill det här själv liksom. Det är inte någon annan som vill det. Så att det, ja. Så det var en strategi som ni hade där redan innan? Ja. Att verkligen se just, om det här var... Precis, att det är ditt eget driv. Att det är din egen passion, att det inte är någon annans. Liksom. Och då kanske man måste puttra dem lite över gränsen ibland för att kolla. Men det här fick jag reda på för bara några veckor sedan. Så det är väl aldrig någonting jag vetat om. Men ja, så man är väl lite... Varför kunde de inte kört den istället? Nej, men det är ju såklart en jättebra grej när man tänker efter.
Vi är ett brödrapar som inte har bråkat så mycket. Alex, han var väldigt schysst när han var med mina kompisar. Han var aldrig en störig lillebror på det sättet. Sådär. Många av mina polare är inte förvånade över att Alex är där han är idag. För att varje gång de kom hit, ja, då morsade de ju på Alex innan de morsade på mig. För att han stod ju där ute och sköt puckar. Och det är väl den grejen som är det extrema, tycker jag. Hur mycket skott han har orkat skjutit liksom. För det är klart att det är kul att skjuta en puck liksom, men så kul kan det inte vara. Och jag glömmer aldrig, vi hade något sommarlov här. Då kom det över någon som hade jobbat på en snickare på ett annat hus. Och ville ta ett foto på Alex. Jag var tvungen att gå dit och kolla vad är det här för någon som kom in på vårt tomt. Liksom. Då sa han det, att jag jobbar på det här andra huset nu i den här veckan. Och varje dag jag kommer, vi är 9, då står jag på skottrampen. Och så drar jag varje dag vid klockan 3:30 och du står fortfarande här. Jag måste få ta en bild på dig och se om det blir någonting av dig i framtiden. Och han hade ju rätt. Så att, nej, otrolig liksom determination tidigt att vilja göra det. Och just inte stå och bara skjuta puckar utan skjuta varje skott som att det var det här avgörande liksom. Och sen en jättesnäll kille liksom som aldrig tycker jag har förändrats av framgången. Det är väl det jag är mest imponerad över. Att man inte har blivit mer kaxig och på det sättet. Men hur länge orkar man stå här och bara nöta? Din brorsa delar med sig av en sån rolig historia med den här snickaren som var på plats och såg dig på morgonen när han kom och sen när han skulle vidare sen på kvällen. Då stod du fortfarande här och bara nöta. Ja, vissa stunder kan man stå länge som helst och bara stå och bomba puckar och lyssna på musik. Så man kommer in i ett flow, då tänker man inte på vad tiden tar vägen. Man får en känsla. Det är väl den man försöker uppnå hela tiden och kunna ha den här känslan att du vet att pucken kommer där du vill ha den. Så det är väl alltid den feelingen jag vill ha när jag kliver ut på match och kliver ut på träning. Så det är därför jag fortsätter skjuta hela tiden, för att kunna ha den precisionen. Jag har skjutit så många puckar här så då ska jag sitta där jag ska sitta. Och hur ofta har du tänkt att det här är Madison Square Garden? Ja, man har väl tänkt att man är på olika arenor, avgör olika matcher. Gör en backendragning här och låtsas vara Simon Jall, det har man ju varit någon gång. Och sen startade man lite direktskott som Ovechkin, så man låtsas med andra personer ibland.